I den här filmen tänkte jag kika lite på vinklar och vad det finns för olika luriga samband här mellan olika vinklar. Och jag använder samma figur med samma beteckningar som i boken. Jag börjar med lite definitioner här. Alltså berätta om inför begrepp och berätta vad som gäller för begreppen helt enkelt. Så definitioner. Och då är det U. Vi börjar med U och V. Så U och V är sidovinklar. Och sidovinklar definierar man som två vinklar som tillsammans bildar 180 grader. Så ska vi se, V ska stå här. U plus V är lika med 180 grader. Ibland kan man tänka sig att man har mer än två vinklar som tillsammans blir 180 grader. Och då blir de sidovinklar allihopa. Nästa definition är med Y och V. Så Y och V är lika belägna vinklar. Så, och om de här två linjerna, vi kan kalla dem för L1 och L2 som är linje 1 och linje 2. Om de är parallella så är lika belägna vinklar lika stora. De är på liksom i samma omgivningar. Så om L1 är parallell med L2 så är Y lika med V. Så, och sen har vi lite andra par. V och X, de står mitt emot varandra i en korsning kan man säga. Så V och X är, de kallar man då för vertikalvinklar. Vertikalvinklar. Och det ska vi se att de är lika stora, men det ska vi bevisa med hjälp av de här tidigare definitionerna. Så det behöver vi inte ha med någon definition. Och slutligen då har vi X och Y som är på varsin sida om den här tvärsgående linjen. Så X och Y är alternatvinklar. Då ska vi se att de också är lika stora. Men det behöver vi inte heller ha med någon definition. För det följer av de här två punkterna. Okej, så vi börjar med vår första påstående här. Vertikalvinklar är lika stora. Då ska vi ha något bevis för det. Och ett bevis är ju ett vattentätt logiskt resonemang. Och då vill vi använda de två definitionerna som säger någonting om storlekarna här. Men om vi använder bilden här med X, U och V så vill vi visa att X och V är lika stora. All right. Så U och V är sidovinklar. U och V är sidovinklar. Så U plus V är lika med 180 grader. Och det kan vi kalla för ekvation 1. X och U är också sidovinklar. Så U och X är också sidovinklar. Så då kan vi göra samma slutsats som dem. Så att U plus X är lika med 180 grader. Den kallar vi för ekvation 2. Ekvation 1 och 2 är båda lika med 180 grader. De har samma högerled. Så högerleden är lika, då måste vänsterleden vara lika. Så VL i 1 och 2 måste vara lika. Så U plus V är lika med U plus X
Och då kan man subtrahera bort u. Och då får man att v är lika med x. Så v är lika med x. Vad är det vi skulle visa? Då avslutar vi beviset med VSB som i vilket skulle bevisas. Ja, nästa grej jag vill visa är att alternatvinklarna är lika stora om de här L1 och L2 är parallella. Så. Alternatvinklar är lika stora. Så, bevis för det då. Okej, under förutsättning att de här är parallella så är Y och V lika belägna. Så Y och V är lika belägna. Så Y är lika med V. Men vi kom fram här innan att V var lika med X. Så och V och X är vertikalvinklar. Så då måste Y vara lika med X. Och det var det vi skulle bevisa också. Så Y är lika med V, V är lika med X. Alltså är X lika med Y. Om nu L1 och L2 är parallella. För annars är inte Y och V lika stora. Så, det här leder oss till den sista grejen vi ska bevisa. Och det är vinkelsumman för en triangel här. Så vinkelsumman i en triangel är 180 grader. En sån här standardsats som man får lära sig tidigt i livet. Och då behöver vi ett bevis för det också. Och då ritar jag en liten triangel. Så där, vad fint det blev. Med 3 vinklar A, B och C. Så, nu är tricket här att man drar en linje som går genom toppen här. L1 och L2. De här två linjerna, alltså den som jag drog, ska då vara parallell med basen. Så L1 är parallell med L2. Okej. Då har jag fått 2 nya vinklar här. Jag kan kalla dem för X och Y. Då får jag att X plus B plus Y. Så X plus B plus Y är lika med 180 grader. För de är sidovinklar. Okej. Men, nu ska vi se, X plus B ska det stå här. Och Y. Men då ser man också att Y och C är alternatvinklar. Okej. Alternatvinklar är lika stora. Och de här linjerna är parallella så därför är de lika stora. Och X och A är också alternatvinklar. Så A och X samt B, nu ska vi se, C och Y är alternatvinklar. Så det betyder att X är lika med A och Y är lika med C. Det vill säga A plus B plus C är lika med 180 grader. Och det var ju de 3 vinklarna som var i triangeln. Så det är det som skulle visas. Så vi har definierat lite olika sammansättningar av vinklar här. Sidovinklar är definitionsmässigt 180 grader ihop. Och lika belägna vinklar är lika ifall linjerna är samma. Är parallella. Och då får vi att vertikalvinklar är lika stora. Och alternatvinklar är lika stora. Samt då att vinkelsumman i en triangel är 180.